hugsa kalt og spenntir og nekkur ymsa kjensli í gangi að jögna það. Mér nokk mér spennt. Ég kann ekki kalla mig surfer, men þetta bara nægast mig drift útlega. I fyrjun så tas det til okkur tøy at man kan ikkje alltid klatra og man kan ikkje alltid gjera det som krever godt vever. Vattensporten til dem surf og kajak og kitesurfing og cliffdiving sort. Det alt at det regner, her kan man godt det. Altså, helt der opplevelse vi har kommet til fyrjar og så bygger jeg når jeg måtte og surfe og kanskje klatre eller kajak. Altså, det drømmen. Alt er kanskje ikke det beste, eller det langste. Det er kanskje her, kanskje æreste, enn det helst ikke er som du kan fære. Vattnet er ikke det heiteste. Vattnet er ikke det heiteste, men det er nok så kanskje åkonsulere, åkonsulere, og det er kanskje det som gjør det også faktisk, at du hever til fjellet omkring, du hever så står allt när och vinden så knappt så chimmer en häckling är och allt blir blå och så knappt så allt stilt att det. Jag hade inte då nog väl så där att man kunde se ja i roja allt med till det allt allt som är det med. Men så känns det stolt att en fängarna går alltid så där är det stolt att lämna showen på en bra för bett av en annan som det är faktiskt att kunna fänga en alltid och faktiskt säga att jag är med mig när man häver dem man kan en kopp och en timme en häst eller också där. Det är ordentligt läckert att vara rätt vid natten och läsa allt den och lukta läckre. Och så börjar få mest på skjorten som är rörd. Det har varit inte kallt, så att man ser det alla kallt ut. Så jag vet inte hur synd jag snäck på för sig hejt. Och allt när var rätt läckert. Du kanske är 100% på att få det att gå i allt med. Att det är alltid det kanska. Man kallar det inte land of maybe. Kanska, färre vet. Kanskigt. Alltså, vem vill inte bestämma rätt med det?